Som vi tidigare nämnt så bestämde vi oss för att försöka testa om dessa häpnadsväckande uppgifter om icke-tidstunnlar i rymden som mynnar ut på 6-punktssystem här på jorden kunde verifieras på något sätt. Shani fick en tid och en plats av sina utomjordiska vänner och tog med oss till ett aktivt 6-punktsområde på kullen i närheten av Vallentuna kyrka, så vi skulle få en chans att känna hur ett aktivt 6-punktssystem kändes energimässigt och försöka testa lite olika mätinstrument. Vi hade egentligen ingen aning om vad vi skulle mäta eller vilka energier som var i omlopp. Bara lösa egna teorier. Därför hade vi med oss en hel resväska full med olika mätinstrument. Vi hade bråttom, då området bara skulle vara aktivt i cirka 20 minuter enligt de uppgifter Shani fått från sina utomjordiska vänner. Men hur kan man mäta icke-tid? Det första vi tänkte på var att använda en klocka, eller rättare sagt 2 klockor. För att se om klockorna skulle visa olika tid, när en var i området, den andra utanför. Så vi synkroniserade 2 klockor med varandra som vi sen kunde kontrollera efteråt. Ett annat sätt att detektera variationer i tidsfältet är med en radio. Frekvensen borde ändras inne i icke-tidsfältet och radion tappar bort sändaren som står utanför. Kan gravitationen påverka icke-tiden? Vi tog med en våg så vi kunde mäta vår egen vikt under icke-tiden. Shani sa att det var möjligt att böja en laserstråle i icke-tidsfältet. Så vi tog med en laser så vi kunde kontrollera detta. Det har rapporterats om magnetiska störningar kring UFOs. Vi tog med en kompass för att se om den vred sig ur nord-sydläget i icke-tidsfältet. Vi ville kontrollera den elektriska fältstyrkan mellan jorden och ionosfären med en elfältsmätare och se om den var olika inne i och utanför området. Vi hann naturligtvis inte mäta allt detta på bara 20 minuter, då vi dessutom också ville videodokumentera mätningarna. Vi vill påpeka att våra mätinstrument bara kunde se stora avvikelser från det normala, inte små avvikelser. Mätningarna kunde därför bara bli preliminära. Det här mätinstrumentet, en elektrisk fältstyrkemeter, visade sig vara det enda som gav tydligt utslag. Det gav en kraftig avvikelse från det normala inne i det aktiva 6-punktsområdet. Det kändes direkt i kroppen när området började aktiveras och även mätinstrumentet gav utslag. Det visade sig att den elektriska fältstyrkan minskar kraftigt inom området när det är aktivt. Mätvärdena gick ända ner till 0. Efter en stund inom området började jag bli lite yra i huvudet och kände en tryckande känsla. När vi gick ut i området kändes luften hög och klar och mätvärdet gick upp till max. Jo, nu kliver den upp och titta, här går gränsen. Titta, bakåt lite, där är det 0. Vänta då, så ska jag se. Strax bortanför stenarna innan stigen här. Ska vi gå framåt? Ser du? Nu börjar det kliva. Ser du? Ja, där går gränsen. Wow! Då stänger vi av den igen. Annars kan den ju få gå och titta på mätaren under tiden var den börjar. Vänta då, ska vi se. Ja, vänta ett tag, ja. Vi har hittat gränsen. Gå bakåt då, så ser man. Gå bakåt över gränsen. Gränsen, ja den är... Här är det 0. Ja. Ja. Nu går den uppåt. Nu vet jag inte vilken skala jag ska se på. Men nu rör den sig uppåt. Och när den precis mitt... Nej, nu går det snabbt här. Där har du gränsen. Här är gränsen. Ja. Men då kan vi detektera gränsen då. Om du tittar väldigt noga här i gräset så är det faktiskt en linje här. Om du kommer hit och ställer dig så får du se. Här går en linje.
Om du tittar efter gräset här. Ja just det, här är linjen ja. Ser du linjen? Mm. Det går att se Och den syns på videon. Ja. Linjen så. Mm. Det märks en tydlig skillnad i mätvärdena utanför och inne området när det var aktivt. Mätvärdena inne området gick då ned till 0 på vår voltmeter medan vi fick maximalt utslag utanför området. När den aktiva tiden led mot sitt slut började mätvärdet inne i området sakta att stiga igen. Instrumentet som mäter luftelektriciteten känner alltså av om området är aktiverat och var gränsen går. Det här var vårt första lyckade försök och det gav mer smak. Sannolikt har vi lyckats lokalisera och mäta ett av jordens otaliga akupunkturpunkter och andningshål och genvägar ut i rymden genom de så kallade icke-tidstunnlarna eller vita tiden. Jeanne fick nya tider från sina utomjordiska vänner, nu vid Krakstad i Vallentuna. Vi kom till en vacker plats med många enbuskar. Då det enda mätinstrument som fungerat och reagerat på 6-punktssystemen var elfältsmätaren så ville vi försöka med den igen. Jeanne visste inte hur stort 6-punktssystemet var. Jag vet inte hur stort det här systemet är. Det är bara enbuskar på udden. Och där borta gick det vart det tyst. Ja, här Ja, fågeln kom igång nu men det var helt knäpptyst där borta. ser det ut ungefär som på förra stället. Martin mätte med Där elfältsmätare. nere. Ja, Och så går vi hit ut. ja. Så kommer den. Utanför området steg fältstyrkan. Martin hittade ytterligare en 6-punktsgräns. Ja, nu kommer jag Ja, det var bakom du dig. ja. Nu blir det bättre. Ja, Nu är det 0. Där. ja. Så går vi. Nu ska vi se. Jag tar upp jordtråden. Nej, den ska vara nere. Den ska vara nere. Ja. Ja, då går vi. Håller den i samma höjd. Då går vi faktiskt bara rakt framåt mot en öppning här. Så hör den. Drar iväg uppåt. Mm. Fast nu är ju skillnaden. Där utanför 6-punktsgränsen var fältstyrkan mycket högre. Martin hittade 2 gränser men vi hade inte tid nog att kontrollera 6-punktssystemens storlek. Vi blev nu allt mer övertygade om att det är möjligt att mäta 6-punktsgränser med elfältsmätaren. Nu ska vi undersöka ett 6-punktssystem i Seneby, Vallentuna. Jeanne har fått en tid av sina utomjordiska vänner när platsen skulle vara aktiv med tunnelförbindelse ut i rymden. På platsen ligger en gammal offersten. Det var vid den stenen som Jeanne brukade träffa utomjordingarna. Jeanne tar fram en kompass ur fickan. Nu är den på Tanja Ljunga. Jag tog med väska 20 är den på ungefär. Jag kör. Jag slog om. Ja, vad är det nu då? Nej, vi lägger. Men då är frågan, var ska man gå någonstans där det är aktivt? Det är aktivt i stort sett. Där är det jätteaktivt. Ja. Ja, där är det aktivt. Men det är ju bara ett litet system. Meningen är ju att hela ska kopplas upp. Så att säga hela alltet. Martin mäter fältstyrkan med elfältsmätaren. Gå ut hit på området nu. Det är en sänkning här, alltså det är det. Ja, ska vi gå dit bort då? Mm. Sådär. Den sjönk nu. Ja, den sjunker. Då går vi in där då. Dit. Ja. Den fortsätter att sjunka.
Den sjunker hela tiden. Ja. Nu är det nästan på noll. Knapparna. Ja, just det, knapparna. Vad hände nu? Du backar ju helt. Den snurrar runt. Vad var vi på gränsen då? Så tag, du får ju kompassen att snurra runt. Ja, men jag litar inte på den här kompassen. Men herregud, den vänder ju Den kompassen. snurrar runt på gränsen. Snurrar helt runt gränsen. Kan du ta kompassen och göra om samma sak, Eva? Jag vet inte, gränsen är väl där. Får backa och se om det händer någonting. Kan du göra om det där igen, Shani? För mig snurrar den. Ta med den kompassen då. För mig snurrar den. Hur ska den fungera den här? Det är den andra på kompassen som är fel på förmodligen. Fel kan det inte vara på kompass. Kan det väl. Jag tror att Det är bara sån här... problem med hjulingen verkligen. Okej, en liten skiftning är det, men inte det mycket. Nej, men den förra kompassen fick ju gå ett varv runt. Jag får inte hålla den rak. Men... Jaha. Eller hur ska... Du måste hålla den rak, du får inte hålla Jaha, den snett. så. Men det var väl det som var felet då? Vad är noll då? Nej, Men du är noll där. där gungar den ut. Ja, men det är inte mycket. Nej, men du brukar du kunna vrida kompasser hur som där är helst. ju ingenting, va? Där är det. Nej, Det står ju 20. aldrig provat. Men det är en ljud. Men det är frågan om vi ska gå ner till den. Ja, det går ju inte. Ja, Men nu vart det mindre, men från början hade utan tvekan att den vreds ett helt varv runt. Det kan du inte göra även om du håller nära dina knappar. Ja. Så om vi går åt det hållet. Rakt. Nej, den påverkar inte knapparna. Det var du som vred kristallen, eller vred den här när du höll i den. Du menar att jag påverkar? Ja, att du kopplar till fältet och påverkar den. Ja, ja. Du menar så? Du kopplar ihop det med fältet. Jaha, ja. Ja, men då räknas det ju inte. För då är det jag som kopplar upp mig till fältet. Och sen påverkar du kompassen. Nej, men det kanske är bara för att jag kopplar upp mig. Ja, precis. Så måste det vara. Nej, vad dumt. Det kan inte jag mäta ju. Vad dumt. Vad gjorde vi av... Men ta en kristall då. Ja, och vad ska jag göra med det? Hålla den i ena handen. Se om du känner någonting när du kopplar upp till fältet. När du kommer på gränsen då. Hur menar du då? Ja, att kristallen kopplar upp sig till fältet. Ja, men det gör den ju. Ja, det gör den nu, ja. Ja. Men om du då håller någonting över kristallen eller under den eller... Fan vad det känns förresten. Det börjar ju kännas när du tog i kristallen. Mm. Oj! Den roterar ju. Ja, nu når det ditåt. Fortsätt då. Och hålla rakt under. Ja, du har inget pendelutslag alls. Nej. Svårt att hålla still. Om man... Det är inga pendelslag. Vi ska hur pendelslaget här då? Hur länge är det aktivt området? Ja, ett bra tag till. Det är ingenting. Nej. Men det är fullkomligt dött. Hela området dör bara. Men, Är de på väg här uppe? nej, men jag tycker bara... Det märker vad tyst det är. Ja. Ja, man hör ju visserligen lite grann ljud utifrån. Men här inne är det ganska kompakt. Mm. Eller hur? Det dör hela området. Ja. Och det är i stort sett vindstilla. Ja. Är de på väg här uppe så man kan rikta kameran uppåt?
Jag ska ställa in rätt skärpa också. Ja. Nu har fåglarna börjat kvittra. Jag hör nu vad... Ja, precis. Så att, och nu känns nu det klarare i luften, märker ni det? Ja. Men kompassen snurrar lite grann för mig. Ja, men det var nog att du också aktiverar emot 6-punktssystemet. Själv, så det är det som gör. Om man Kan aktiverar... jag göra det? Ja. Kanske gunga så här. Jo, men det är likadant som man kan gunga. Bara för att de töjer i varann. Ja. För nu har du ju ganska mycket igen här. Är det fullt spett snart? Alltså när den är aktiv så är det där. När den är inaktiv så ska den gå dit. Till rött? Ja, nu kommer den ner igen. Det verkar liksom som det är i gungning hela. Jo, men det är ju 4 system som går i varann. Energiflödena verkar inte riktigt komma överens. Ska se, det var... Så då kan man säga att man kan inte använda kompass annat än om man själv... Om man mediterar borde den snurra. Vad skulle det mer kunna vara? Nej, men om man slagrutorna. Om man helt enkelt... Ja, jag kan inte slagruta. Nej, men den böjdes ingenting. Det kändes att den vibrerade i pinnarna. Men jag vet inte hur man håller det. Ja, men den böjer men, till men, sig. men det är Tony som provade. Jag vet inte, vad fick du för några resultat med slagruta? Gränsen borde man ju känna. Ja, den är väldigt svag. Pendel provar jag med. Ja. Ja, den stod helt still. Det är helt... Finns inte ett ljus, den är helt död. Inne i området. Ja, på gränsen då? Det fanns ingenting. Det var bara en liten vibration i den. Men jag stod så här, men det kan lika gärna vara att man vibrerar själv. Men det var helt död. Men det känns att det drar i alla systemen som är liksom alla som går i. Summering. Vi fann att kompassen snurrade för Jeanne och Fredrik vid det aktiva 6-punktssystemets gräns. Jeanne förklarade att det kopplade upp sig till vittidsfältet. Ingen av oss andra lyckades med detta. När Jeanne höll en bergskristall under kompassen förstärktes effekten. Martin fann att fältstyrkan gick ner mot 0 inne i 6-punktssystemet när det var aktivt. När den aktiva tiden var slut steg fältstyrkan igen. Slutsats hittills. Vid detta försök fick vi påverkan av icke-tidsfältet både på elfältet och magnetfältet.